För att få en schysst filmupplevelse hemma så krävs ju mycket utrustning. Men tyvärr så medföljer ju det här. Christian, finns det någon bra lösning på det här förbannade sladdproblemet? Det finns faktiskt många. Vi har en lösning där, nämligen en trådlös mediabox. Och vad är det? Det du gör är att du kopplar in allting som du vanligtvis kopplar in i din TV. I det här fallet har vi en Blu-ray-spelare via HDMI. Men du kan ju koppla in en PlayStation, en dator, en DVD och till och med en gammal VHS-video som du sedan skickar trådlöst till TVn. Så det som visas på TVn nu spelas alltså upp härifrån? Ja, precis. Och det absolut bästa är ju att du kan få en full HD-upplösning så det tappar ingenting i kvalitet när det gäller varken bild eller ljud. En annan cool grej som jag måste visa när det gäller trådlösa grejer är ju det här med mobiltelefon. Man kan ju faktiskt ha saker liggande på sin dator lokalt i hemmet. Och med hjälp av mobiltelefonen så kan du hämta de grejerna ifrån ditt nätverk och spela upp dem dels i telefonen. Kanske inte sådär jättehäftigt 2011. Men det häftigaste är ju att du kan flytta det från telefonen till TVn. Allt utan bild- och ljudförlust. Och vill jag så kan jag faktiskt flytta tillbaka den till telefonen om jag lämnar rummet till exempel. Så har du tillbaka den på telefonen. Allt sköts trådlöst.